Hej, välkomna tillbaka till Kings Quest 2. Jag heter Helbo och vi är ute på ett litet äventyr. Med, inte Sir Graham längre utan King Graham som han är. Plants growing around this rock. Och vi har ju inte tagit oss... The rocks along the ocean are too dangerous to explore. Okej då. Vi kan förmodligen inte klättra i There are palmerna nothing heller. but green. Nej. You could climb every mountain. However, this rock does not qualify. Ja, och det är fantastiskt härlig humor i spelet än så länge. Vi har lite idé om vad vi eventuellt skulle kunna göra. Hello? Are you my pretty lady? A mermaid basks on a nearby rock. Her long flowing hair extends over most of her upper body. The green scales on her lower body sparkle as she basks in the sun. Vill du... förlåt, det var inte det jag tänkte göra. Jag skulle prata med den, så var det. You say a few words to the mermaid. It quickly becomes apparent to you that she cannot understand your strange speech, let alone speak it. Don't get too close. You may frighten her. Okej. Har vi någonting vi kan... nej. Jag måste testa, men okej, vi har en sägpunkt ganska nära. Jag måste bara testa. She might not regard you too highly if you offer her a fisherman's net. Okej, vi ska ge henne någonting. Jag är nästan sugen på att testa ge henne pärlan, men... The mermaid eyes the valuable for a moment, but does not appear overly interested in it. Okej. Jag vet inte varför vi ska ge henne något överhuvudtaget, men... Pärlan vill jag ge till försäljningsmannen. Hon är kanske sjukt sugen på en citron. The mermaid looks at your offering distastefully. She is not interested in... Ja, okej. Citronen var väl inte det bästa. Ja, man vet aldrig. There's a good chance she would be quite offended if you gave her fool's gold. Ja, men ja, hon kan van vid sig rostiga mynt nere i vattnet eller något sånt. Nej, okej. Nej, jag tror inte vi har någonting vi kan göra med henne för tillfället, så låt oss ignorera henne. Jag undrar om detta är det huset vi har varit vid tidigare som är in här. Ja. Då är vi i princip tillbaka vid starten här, ja. Men var fan satt hon då? Du måste typ vara upp och runt om den här, eller om hon bara är precis på andra sidan, jag vet inte riktigt. Sen vi kan gå ut i vattnet och gå neråt här. Kör en liten save här innan så vi inte behöver kuta hela vägen tillbaka ifall vi... Kan inte gå rakt ner där. Här då? Nej, inte riktigt. Ja, han vill inte gå ner här. Ska vi se om vi kan simma förbi klipporna här. You are swimming. There's not much. Nej. Höger. A tall cliff blocks further passage in this. Okej. Uppåt. Jag vill inte drunkna heller. Förmodligen så ska vi ner i vattnet vid något tillfälle, men jag vet ju inte var, så att... You have no need to carry water. Nej, jag tror mitt nästa mål får nu bli att bege mig tillbaka till staden och byta pärlan mot pumpan kanske. Det känns som att det är mitt enda alternativ jag har nu, så vi upptäcker något nytt på vägen också. Jag tror jag undersökt det mesta här. Där är garanterat saker jag missar, men vi kommer nog upptäcka det efterhand i så fall. Här hittar vi ju pärlhalsbandet. Eller nej, det var inget halsband, vad sa jag? Örhängena var det. Det är ju inte riktigt samma sak. Wow! You peer behind the plant. Lo and behold, you have found the little girl's missing basket. Minsann då? You take the basket. Yay! Jag undrar om den alltid är där eller om den kan finnas på olika ställen i och med att den inte var där tidigare. Jag tror vi gör en ny save här. Basket.
Kan vi titta i den? The basket is filled with yellow flowers. The basket has been woven from wicker and straw. It is very well crafted. Mhm. Var var nu hunden? Var ner och upp och lite så. Kanske rakt i Graham. Nej, fan man reagerar säkert på ens knapptryckningar när man går med pilarna. Tror om vi går rakt vänster här så kommer vi nog ut med vattnet också och hon var väl typ ut vänster och så ner eller något sånt kanske. Eller typ här. Så... Repressing the urge to burn. Hon går sakteligen framåt här med den creepigaste rösten i mannaminne. Excuse me. Kolla så liten hon är också. Yes, Graham. I was wondering, could you tell me anything about this land? You mean Kalima? There is a town to the northeast, and a church not far south of that. Grandma and I live in a house near the beach. You should not enter the swamp to the north. It is said to be influenced by magic. Many have easily lost their way in there, and finding your way out again is difficult. Japp, Thank det you, vet vi om. Possum. Fan, det känns som att, okej. Repressing the Där var mer grejer att snacka med henne Excuse om me, ju. Possum? Yes, Graham. Is there any way at all through this swamp? I do not know, but I did see someone walking out of there not long ago. He was writing something in a book as he walked. Who was that? A monk from the church. Mhm. Du är en liten nyhetskälla ju. Excuse me, Possum? Possum. Yes, Graham. You mentioned that your grandma is not well. What ails her? I'm not sure, but I think it gives her sad dreams. While she sleeps, sometimes she talks out loud. Sometimes I listen to her. No, do not leave me, she says. At first, I thought she was speaking to me. I would go over to her, but she would not notice me. Then I realized it was a dream. I think she misses the person she talks to in her sleep. And then there's the scary dreams. You mentioned that your grandma had scary dreams. What are these dreams about? Bats. Bats? Okej. Yes, in her sleep, she screams with fright as if a bat is chasing her, or she's being hurt by one. Then she'll say something like, "Blue light is the bat's true bane," over and over. Blått Blue ljus. light? What does she mean? I have asked her this, but she just shakes her head and will not speak of it. Thank you, Possum. I wish your grandma a swift recovery. Thank you, Graham. I will speak of you to her. Jag gör bara så som hon går iväg någonstans här. En hel del grejer här. Jag trodde att jag skulle ge henne korgen när jag pratade med henne, men det var tydligen mer dialog som... Jag måste nog ge den ordentligt till henne. Men blått ljus för att ta sig in i Batcaven så är jag borta. Vet vi inte riktigt hur vi ska göra än, men det får vi ju kanske nyheter om så småningom. Sen kan vi nog få tag på en karta eller något liknande av en munk som har vandrat i swampet. Och det är ju garanterat nyckeln till att få den gyllene stenen eller vad det var vi skulle ha för att sätta i den här öppningen som är main questet så att säga. Vad sa hon mer? Där var väl nog inte mycket när hon snackade lite om staden och liknande. Ja, nej, så hon har något mer att säga. You have nothing more to say to Possum. Okej. Kan vi ge henne korgen? You hand the basket to Possum. Varsågod. Thank you, kind sir. Please take this flower. I'm afraid it's all I have to give you. It is more than enough. I noticed that you have picked only yellow flowers. Of course. Is it not customary for one to pick yellow flowers for another who's gravely ill? Certainly it is. I'm sorry to hear about your grandma, Possum. Thank you. Goodbye.
det var lite sorgligt, men okej, jag trodde det skulle vara något creepy med henne och jag undrar om vi någonsin kommer att se henne igen. Men vi fick en gul blomma. Trevligt. The yellow flower is very pretty, but has a sickly smell. Okej. She loves you not. Sickly smell. Ja, You feel the weight of your ancient... Det var inte så jag skulle göra. Jag ska bara equipa detta i sedvanlig ordning. Så, ja okej, tillbaka till staden. Vart än det nu må vara. Uppåt, höger någonting. Eller var detta bara in i svampet kanske? Ja, det var det. Ja, vi tar nu den långa vägen till staden här om vi ens tar oss dit detta hållet. Nej, jag är lite skeptisk till vägen jag gick nu. Jag är inte lika vilse som i King's Quest 1, det måste jag säga, även om det verkar så nu. Det var bara det jag trodde att vi eventuellt kunde ta en genväg här. Där hade vi kanske kunnat ta en genväg, vem vet. Vi ska försöka hitta in till vägen som går här någonstans. Där kan vi nog inte gå så höger här kanske. Nej, hej då. Det är tråkigt att jag måste animera hans utgång ur bilden också, men... Ja, det gäller att vara på hugget. Okej, jag kommer från det hållet. To an evil enchanter. Get out of here. Graham, spring. Och... Ja, då vet vi att han i alla fall dyker upp här. Jag vet inte om det var där vi stötte på honom sist också. Skulle mycket väl kunna vara det. Jag är glad att jag såg korgen där innan. Det var inte så svår att se. Norrut kanske. Eller ska vi en till höger? Ja, vi skulle eventuellt en höger till här. Så tror jag vi har kyrkan och vägen upp. Så frågan är om vi kan prata med munken nu eller om vi fortfarande måste vänta på att tiden ska ändras på dygnet här. Ta en liten titt här. Se om han är hemma nu. The door appears to be barred from the inside. The church must not be open at this time. Nej, då har vi bara en sak som vi tydligt vet om, och det är pärlan här. Jag får man vill ha en pärla. Å andra sidan så sålde han ju inte pumpan. Han sålde någon kam av musselskal och sånt, jag vet inte riktigt. Jag får eventuellt prata med honom lite till innan vi gör något dumt. Jag ska savea precis innan också. Vill han ha blomman här kanske? Jag bara för mig det om han sniffar hade sig... There's no need to use that there. Okej. Vi har ingen annan medicin som... Citron kanske är det bra med tösnuva. There's no need to use that there. Uppenbarligen inte. You consider confronting the merchant about the theft of the pumpkin, but as a stranger in town, you don't want to cause a scene. Perhaps a more subtle approach is in order. Nej, då får vi bara försöka med pärlan. Nu glömde jag säga innan då. What a ripper! This'll be worth a flaming fortune when I get home. Cheers, mate. Here's something for your trouble. As the merchant hands you a beautiful shell comb, you wonder about his sudden change in speech. Why did your accent just change? Huh? What about me accent? Mistaken, I fear you are. Deceived your senses have. But I could have sworn... Our business we have concluded. Part now, we shall. Oh, never mind. Okej, jag känner på mig att Mermaiden kanske vill ha den här kammen. Av någon anledning. Kan vi prata med honom? You consider confronting the merchant about the theft of the pumpkin, but as a stranger in town, you don't want to cause a scene. Perhaps a more subtle approach is in order. Perhaps a more subtle approach. Jag tror inte jag har någonting att trada med, det har vi inte fått någon cue för. Sa det någonting innan om jag tryckte på pumpan?
You can't just pick it up while the merchant is watching. Nej, det verkar ju nästan som att vi typ ska lura bort honom. Och var det inte han som var borta vid fontänen innan? Jag tror nästan det. As refreshing as this Kan vi lägga in mynt där? The fool's gold again shines the instant the coins leave your hand. Okej. Three coins in the fountain. All right. What? Let me see. Ja, den här planen var ju helt fantastisk ju. Låt mig ta pumpa nu, yes. Så, låt oss springa härifrån nu medan vi har stulit pumpan. Fan, jag är imponerad av att den planen funkade överhuvudtaget. Haha, got him. Varsågod. In his haste, the merchant pockets the coins without even looking at them. It seems he didn't even realize that they were fake. Uh-oh, looks like he's heading back to his stand. Men... What? Men, jag hade ju för fan... What? Var jag tvungen att lämna hela scenen innan? Det kändes som en helt sinnesfullt bra plan, ja. Låt mig låda någonting vi har haft tidigare. Fan, jag skulle spara precis innan. Nu är tyvärr det här en bit tillbaka. Så jag är tillbaka när jag har gjort om allt igen. Så, jag är tillbaka här innan jag ens har gjort någonting med köpmannen. Men jag tror jag vill trada med honom innan, precis som vi gjorde tidigare. Så låt oss köra det här med pärlan i alla fall, så vi får kammen eller vad det var för något. What a ripper! As the merchant hands... Why did your accent jump? Huh? Mistaken. But I could have... Our business. Oh, never mind. Jag har faktiskt inte märkt att han bytte accent där första gången innan, men det gjorde han ju uppenbarligen. Så, vad ska vi testa när vi ska slänga i det? Så ta pumpan och sen springer jag direkt ut ur bilden då. För det kändes som att det var ett plan. Kanske. The fool's gold again shines the... Så jag går upp och ställer mig här. Okej, han ställer sig alltid Three där. coins in the fountain. What? Let me see. Kom igen. Ta den. Spring ut. Graham. Spring. Okej. Så, ja. Det var ju bra. Jag tror vi kör den i en... Ja, vi kör det i main saven. Det verkar vara rätt, ja. Så. Ja, då fick vi uträttat lite där i alla fall, ja. Och tydligen så var det ju tidsbaserat absolut där. Man hade ju lätt kunnat tro att man failade så att säga. Fast andra sidan, ja, jag vet fan. Jag är sjukt nöjd med att min plan funkade. Man vet aldrig även om vissa saker verkar logiska, så är det inte alltid de är det. Och hade vi inte pumpkin-grejen upp här? Jo. Vi ser om vi kan prata med dem, vi måste lämna över dem bara. The mother pumpkin looks distressed. You just... Hej! Baby! Ja, kolla vad gulligt. Thank you, Graham. Thank you, Graham. Here, take this. Maybe this useless trinket of hair of this will be of some use to you. Serves you right for not enabling me to protect my kids. The pumpkin hands you a gold brooch with a beautiful blue sapphire. Blått. Pumpan låter ju typ som George Costanzas mamma i Seinfeld. Typ.
That is a mother of... Is there anything more I can do for you? Me thirsty, Mama. Now that you mention it, my baby is feeling a bit poorly. After all, living in a bowl ain't too good for your health, you know. No, I did not know that. What would make your baby feel better? Fresh water, naturally. Of course. Not too sweet, though. In fact, the more bitter, the better. My children are very particular about what they drink. I will see what I can do. Ska vi se här, vi har... It is a simple clay bowl. Okej, den skulle vi eventuellt kunna fylla med vatten. Och the more bitter. It is a lemon. Its juice has a bitter taste. Känns som att jag har lite koll på läget här vad som ska göras. Eventuellt, jag låter det bli sagt ifall det stämmer, men... The brooch has an enormous sapphire encircled by 2 rows of glittering diamonds. Det känns som de här matchar varandra. The diamond and sapphire earrings are very delicate. Each earring has a large sapphire surrounded by glittering diamonds. Frågan om jag ska ta detta på mig och försöka gå in i Batcaven sen. Ja, nu har vi mycket grejer att stå i här. Låt oss köra en save innan vi gör någonting. Så vatten, yes. Och jag kom på det att jag upptäckte ett nytt ställe när jag var ute och skulle gå tillbaka till vad heter hon? Hon med kojan. Jag har redan glömt vad hon heter. Gollum kallar vi henne. Upptäckte en liten ny sjö. Vi kan ju ta vatten därifrån nu. Kanske. Nej, sa hon inte att vattnet var för smutsigt här förresten? You consider that this water might be fresh enough to drink, but then decide that more than a few animals might have bathed in it. Okej, nej, för jag upptäckte en ny sjö när jag var ute och vandrade. Jag gick helt snett, så att ska vi se om jag hittar dit igen. Ja, det tror jag nog. Jag gick längs med stranden och så gick jag höger in på en bild där jag inte hade varit tidigare. What? Hur fan ska jag göra det? En gång till. Ja då. Är du klar nu? Men hur länge håller du på? Tills jag klickar eller? Nej? Ja, det var verkligen Batcaven ju. Och vi vågar inte oss in i swampet igen. Det var väldigt svårt att gå där. Jag tror vi ska ner och sen höger. Om jag inte är helt ute och cyklar. Det kanske är... Kan vi gå höger här? Ja, då kommer vi bara tillbaka. Okej, jag går ner en runda till. Ja, vi kommer nu förbi mermaiden här också så småningom. Så att vi kan eventuellt testa den här kammen. Jag vet inte varför hon skulle vara en mermaid, men hon hade hår. Det är alltid ett bra argument för att... Oj shit, är vi hela vägen här? Ja, det blev lite annorlunda väg jag gick här, men... Okej. Jo, här är det. Här ska vi gå höger. För jag tror bara jag har gått längs med stranden här tidigare. Så om jag går höger här så tror jag vi har en ny sjö. Yes! Jag har inte kollat vad den sa heller, så låt oss göra det. The beautiful blue lake has a clear and pristine quality. Perfect for drinking, perhaps. A small area of land rises high enough to remain above the surface of the lake. Känns som att det var viktigt. The beautiful blue lake has a clear and pristine... Försökte It klicka is på a ankan. baby bird, Ja. and not a terribly pretty one at that. Ja. It is a baby bird, and not a terribly pretty one at that. Är den fula ankungen? Kan jag gå och ställa mig mitt på sjön? Eller mitt på ön rättare sagt. Men låt oss fylla skålen med vatten till You början. consider that this water might be fresh enough to drink, but then decide that more than a few animals might have bathed in it. Okej, det lät ju som att det var helt perfekt vatten innan, men tydligen inte. This water feels wet. Kan jag gå upp här?
Okej, så neråt här. Sjukt att jag har missat den här screenen. Men vi har ju haft färskvatten flytande någonstans också. Var fasiken hade vi det? Var var det? Okej, så uppåt från den har vi den sjön. All right. Eller höger. Okej, låt oss gå höger här igen och se var vi kommer ändå. Var hade vi färskvatten? Vi har ju... Var det inte... Även om jag typ är okej med kartorna så är jag ändå lite lost på var vi var. Detta var ut till... Nej, det var det inte. Kan jag gå höger här? Jag tror detta är ut till bron över till där vi ska sätta... Nej, här. Yes. Jag visste knappt om det. Men jag hittade hit i alla fall. You fill the bowl with the fresh spring water. Yes. Och ska vi se om min teori stämmer här också. After using your sword to cut the lemon's surface, you squeeze some of its juice into the bowl. Then you discard the lemon. Det verkar vara grejen vi skulle göra. Bitter water. Ja, det är intressant att det ändå var ett par olika vattendrag man kunde välja emellan. You have run into an evil enchantment. Jag hoppas jag lämnar skärmen där bara. Ja. Nu vet jag inte om detta var smidigaste sättet att gå på. Kan vara. Jag borde savea när jag kommer fram här. Lika bra så vi inte behöver göra om 10 000 steg här. Undrar om jag kan plocka fler citroner sen. Eventuellt behöver jag inte dem till någonting så att eventuellt inte. Vi ska höger och sen upp. Nej, jag har koll på kartan. Är inte alls lika förvirrande som King's Quest 1. Det är nog för att detta inte loopar runt. Ja, givetvis är det det. King's Quest 1 var det typ 5x5. Nej, det var nog fler. 8x8 eller något sånt kanske. Eller 8x4 i alla fall. Och det, jag vet inte fan, det blev skumt på något sätt. Att navigera. För min del i alla fall. You pour the bitter water over the baby pumpkin. It seems to like that. It seems to like that. Good. Thank you again, Graham. Here, take this. Mer... The pumpkin reaches into her head and pulls out a candle, which she then hands to you. Fyndigt. That thing has been jammed in my head for as long as I can remember. I know it ain't much, but maybe you'll find some use for it. Thank you. Don't mention it. Besides, it's really hard for me to sleep with that thing lit up inside my head all night. Det är ganska fyndigt egentligen att jag tänkte inte riktigt på det att de är ju som Halloween pumpkins. Alltså i princip utskurna av människor men ändå så är det en levande grej. Så jag vet inte om den ser ut så för att den är levande eller om den är levande för att någon har gjort den levande. Det låter vara osagt. That is a mother of a... Har hon mer att säga? Word of warning. Agatha has been talking about you. I heard her mention your name while she was muttering to herself. She does that when she's inspected her valuables. Anyway, I'd stay clear out of her way if I were you. I appreciate the advice. Will Hagatha not be angered when she discovers you've given your candle away? What's she gonna do? Turn me into a pumpkin? Good point. Besides, I could just blame the dwarf. He's earned himself a bad reputation from the day he moved here. Pity no one can catch him, not even Hagatha. Ja, han verkar stöldaktig. If I may ask... Appreciate all you've done, Graham, but I want to spend some quality time with my children. Now be a good boy and run some other errand. All right. Ja, där vänder hon sig också. You've already helped the pumpkin and the mother wants to spend... Okej, ett ljus.
Kan vi kanske göra en... Kan vi skriva med det? Låt mig This item cannot be Nej, used. jag förstår det också, men låt mig savea innan jag gör någonting. För nu har vi ändå gjort bra grejer, vi är glada och nöjda. Så ska vi se om vi kan använda det till någonting här. Jag tänkte att man kan kunna använda det som typ något sigill eller något sånt. It doesn't require a wax. Det gör det inte. This item cannot... Nej, förlåt, jag ville välja något annat. Min tanke är att dessa ska användas för att ta sig in i grottan. Tänkte lite på om man skulle använda ljuset, tända det och så reflektera något ljus via dessa upp till bat-symbolen. Jag vet inte riktigt, det känns lite långsökt. Kan man använda detta som skrivmedel? Nothing happens. Det kan vi inte göra. Jag kan kolla på ljuset och se om den säger någonting om det. The candle is unlit. Indeed it is. You attempt to mold the candle into a wax miniature, but the candle remains unimpressed. Nej, off we go. Vad tänkte vi? Mermaid eller Batcave? Någonting åt det hållet i alla fall. Och jag tror faktiskt jag har sett alla skärmar som vi möjligen kan tänka se. Bara se om vi hittar... Ja, vi har ju Batcaven här. Eventuellt testa gå in här vad det känns som att det skulle kunna vara ett senare projekt. Låt oss titta på den igen. It is a human skull with a radiant blue stone wedged into its eye socket. Så min tanke är ju att om jag equippar lite grejer här, till exempel sätter på mig ett par örhängen. The earrings were made for more delicate ears than yours. The color of the brooch clashes with your outfit. Better leave it off. That has no effect on the skull. Nej, där sprang ju den teorin åt helsike. That has no effect on the skull. That has no effect on the skull. That doesn't need flattening. Har vi använt hammaren till någonting? Ja, jag slog väl i sönder. Nej, kanske inte. Kanske inte. Nej, låt oss bege oss ut till havet. Mermy, mermy, mermy. Fan, jag tror alltid att det bara är rakt ner här, men det är en bit till ner. Okej, vi ska ner för Batcaven. Oh, det är ett par rutor ner, ja. Oh, det ser farligt ut, Graham. Kunde gått hur illa som... Men... Hit ska vi. Förmodligen vill hon inte ha en kam. Hon vill inte ha smyckena som jag försökte ge henne heller. Jag tycker de hade väl passat henne bra. Vad sa den sa för något? How ingenious! It's a shell which has been intricately fashioned into something resembling a comb. Ja, det låter ändå ganska rimligt att hon skulle vilja ha en snäckkam. Yes. You hold out the shell comb in your hand. Clear recognition shines from the mermaid's delicate features. She hesitates a moment, then cautiously extends her arm, hands open expectantly. Ska vi kramas? Ja. You gently place the shell comb in her palm. The mermaid examines it and smiles. She removes an opal necklace from around her neck and hands it to you. After a moment of admiring her once lost possession, she looks at you with anticipation. You attempt to charade the act of going underwater to the mermaid. She regards you with a look of puzzlement. Just when the whole demonstration becomes too embarrassing to continue, she suddenly dives into the sea and swims right up to you. Åh, det blev lite hanky panky ändå. Bra jobbat. After giving you a rather intense kiss, the mermaid dives under the water again. You wonder where she has disappeared to. Then suddenly, you feel a pulling at your legs.
The mermaid holds on to you, keeping you from resurfacing. Oj då. You struggle instinctively while trying to hold your breath, but she will not let go. You know you are going to black out soon. Oj då, det börjar ju som en trevlig liten stund där, men... Okej. Wait a minute. You're still breathing. How can this be? Could it have been the mermaid's kiss? Speaking of which, where has she gone to this time? Nej! Fan vad coolt! Jag får sjöhäst! Jag hatar sjöhästar i verkliga livet, jag tycker de är riktigt obehagliga. Okej, och nu kan vi nog hålla andan hur länge som helst. Ja, det förstår jag. Your clothes feel all wet. Hopefully the salty ocean water won't ruin them. Jag tror jag vill sava i en annan här ifall något suspekt händer. Men jag tror nog att jag kan hålla andan i all evighet här. I min tanke i alla fall. Jag trodde att halsbandet man fick av henne. This is a new experience. The seahorse willingly allows you to climb upon its back. You slide into the little saddle and take up the reins in your hands. You just hope this creature knows where it is taking you. Okej, så vi behöver inte styra den. Nej, jag trodde att halsbandet vi fick av henne kanske var den gemmen vi behövde. After a time of traveling through ever-deepening water, you arrive at a massive stone archway. Passing through it, you notice it is covered with many different intricate symbols, none of which you recognize. Mer writing, perhaps? As you emerge on the other side of the arch, a grand sight greets your eyes. Whoa. You have entered an aquatic throne room. As one would expect, such a place has a throne of sorts. But what you see seated in it takes your breath away, if that still applies. It is unmistakably the ruler of the Mer people, the king of this watery world. Known by many names, Neptune is the one by which he is best known to your kind. Okay. King Neptune is tall and imposing and has a long gray beard. A crown fashioned of an unknown metal adorns his head. Neptune's royal guards remind you of your own castle guards, except these are naked from the waist up and have fish tails. You expect that you would get about the same length of conversation out of them, perhaps less. Ja, och innan där när vi kysstes med sjöjungfrun så trodde jag eventuellt att hon blev und sen och försökte kväva en, men så var det ju inte. Så de har ju olika färg på sina skavsar eller sina skägg, jag vet inte riktigt vad det är. You have come to a place of great magnificence. Ornate columns adorn the entire area. The majesty of this room serves to emphasize the importance of the ruler who occupies it. You have come to a... Okej. Jag vill bara spana in halsband vi fick där. Varför får jag inte titta på det? It is a simple but carefully woven pendant of seagrass. A shiny opal dangles from it. Jag var tvungen att klicka på precis den, det är lite intressant. Men okej. Vi får väl prata med herr Neptunus. You bow before the king. He returns the gesture with a lowering of his own head. You open your mouth to speak, but only a bubble emerges. It begins floating up to the surface. You watch as your air bubble divides in two. Incredibly, each half maintains its semi-spherical shape. You take the half bubbles in your hands and position them respectively near your mouth and ear. A deep, elegant voice instantly booms from them. You are welcome here, human. Thank you. I am King Graham of Äventyret. Your courtesy depicts your stature. What is it you seek here? You explain that you are seeking the 3 gems of nature, and that you believe one of them to be somewhere in this realm. You demonstrate the approximate size and shape of the gem, then mention the door of destiny and what you hope to find on the other side. I do have that which you are seeking, and know of the door of destiny. It is very old. Its origin is known to but a few. What I possess was known to the ancients as the birth gem.
In the realm of the merpeople, it is called the water gem, for without water, life cannot begin. Might I have this gem, your majesty? Lite I framfusigt. shall let you have the gem. Ja, okej. But first I must ask you to earn it by way of performing a service for me. You Nothing are is about free. to say anything, but then remember what you heard the last time you said that word to the stone door. Instead, you just nod and allow Neptune to continue. My trident, the symbol of my power and the strength of my people, has been stolen. A faint mumbling can be heard through the ear half of your bubble. This event is obviously of concern to those in attendance. It is believed that one of our allies and neighbors have taken advantage of the merpeople's kindness, and that their own king now has possession of the trident. If you can reclaim it in the name of the merpeople, I will grant you ownership of the water gem. Will you do this, King Grim? The murmuring has stopped. All are awaiting your response. I would be honored to reclaim your trident, your majesty. My sentries will escort you to the border between our two kingdoms. You may continue to use that steed to hasten your journey. It is my best. My sincerest hopes that you do not fall victim to the Sharkies. As you prepare yourself for this new quest, a sudden pang of apprehension seizes you. Did the king just say Sharkies, as in sharks? Förmodligen. Ja, det är väldigt mycket mer story i det här. Jag gillar det verkligen. Och det är precis lagom mängd. Man går runt, löser lite grejer och upptäcker någonting, så får man en liten plotline här som är väldigt intressant. Behöver jag göra någonting? Det känns som nu ska vi lämna den världen. Jag tror ju att vi kommer komma tillbaka här så småningom också, men jag ska prata med honom förmodligen. Your majesty, is there anything you can tell me about the Sharkies? They are large, fierce, and carnivorous. Anything else? They are always hungry. Anything that might be of benefit? Like something to help you live longer? I do recall that they have poorer vision than we merpeople do, as they dwell in the darker waters. So I might have a chance were I to encounter one. You can always hope. That was not inspiring. Nej, inte direkt. Okej, ska vi prata Why med? was your trident stolen? That is a matter of great concern to me. Should the Sharky King determine the trident's nature, he would assuredly bring about the deaths of countless merpeople. I shall return as soon as I am able, your majesty. Good luck. Ja, blir det actionsekvenser nu kanske? As you depart the underwater kingdom, you see two guards waiting to escort you to the Sharky's realm. Here we go. Jag undrar ifall det blir dodga lite grejer och att man ska hålla sig i mörka områden eller The sentries swiftly guide you along the bottom of the seabed, descending into much darker, colder water. After keeping pace with them for what seems like an eternity, you notice a forebodingly dark area looming closer and closer. Fortfarande inte You have interagerbart. arrived at the border of the Sharky's kingdom. This is as far as the sentries will take you. One of the guards salutes you. Then they both head back to the safety of their own waters. You're on your own from here, Graham. Schysst, bara kolla. Sådana inkrigare bara Those stack guards were iväg. sure in a big hurry Ja. to get out of here. Verkligen. Kan jag ha någonting equippat här? Jag tvivlar nästan på det, men bara se om den säger något Touching mer. the necklace reveals that the opal is perfectly smooth. You try to place it around your neck, but it doesn't fit over your head. Ja, men jag har en fin utsmyckning på halsband, örhänge och någon amulett av något slag. Men det var inte det jag skulle göra. Jag skulle equippa mitt vapen. Inte för att jag tror jag kan använda det. Ja, eventuellt. This underwater realm belongs to the Sharkies. The water drops noticeably in temperature as you progress further into it. There are bound to be sentries on patrol around here, so you remind yourself to be alert.
Mm. Jag borde saveat. Jag måste savea. Är det sharkisarna? Jag vet inte. Jag måste gå tillbaka och savea här bara. Vi körde den i underwater. Låter väl rimligt. This kind of plant would not be useful to you. Okej. Är detta sharkisarna eller är det inte? Fish swim around, blissfully unaware that they are in danger of being caught and consumed by sharkies. Perhaps they instinctively know when the sharkies are nearby and can avoid them that way. Okej, så jag ska nu hålla koll på fiskarna. Jag ska bara spana in ifall den... Sinewy seaweed wavers in the ocean tide. Okej. Ska jag bara rakt fram eller ska jag upp och neråt också? Jag vet ju inte det riktigt. This underwater realm belongs... Ja, jag fortsätter bara rakt fram tills vidare. Lite härligt ljus därifrån i alla fall. Sinewy... Nej, samma plantor där bara. Lite spännande, väldigt stämningsfullt. This underwater... Ja, det är en helt ny värld här ju. These small luminescent fish are feeding on a strange-looking plant. Can I pick? You need to get closer. Ooh, I can. There is nothing of interest lying on the seabed, and you are not here to collect shells or coral. You can't reach the fish from here. Okay. You sluggishly attempt to grab some of the small fish in your palm. However, they easily evade you by zipping around your hand and through your fingers. Men om jag hade haft ett nät av något slag. You can't use that with a luminescent fish. Bullshit. You can't use that with a luminescent fish. Är du verkligen säker på att jag inte kan det? You can't use that with a... You can't use... Fuck, det lät ju som en så rimlig plan på ett ögonblick. Jag måste nog faktiskt bara göra en liten anteckning om fiskar, lysande fiskar. Annars kommer jag eventuellt att glömma bort dem. För det kändes ju som att man skulle göra någonting. Kan jag tända en... Nej, jag kan inte tända ett ljus i vattnet på de lysande fiskarna. You can't use this item in that way. Nej, jag förmodade väl inte det heller. Men kan jag göra någonting? You can't... Nej. You can't use that here. You can't use that with a luminescent fish. Nej. Nej, okej. Låt oss bara fortsätta. Vad har du fastnat på nu, Graham? Så, tack. Någonting... Wow. Kommer han att vara där hela tiden, eller? Japp. All right. You saw a sharky in the sea. He quickly made a meal of thee. If you want your life prolonged, next time don't delay so long. Tror ju eventuellt inte att jag kan... så nu är vi tillbaka på starten här. Jag tror inte att jag kan ta mig förbi dem, så jag måste nu leta upp en väg som går runt om. Men jag tror vi sparar det äventyret till nästa avsnitt. Jag tycker vi har fått uträttat en hel del i detta avsnittet. Vi har lämnat landet och tagit oss ner i vattnet här och upptäckt en hel del grejer. Och är nog i närheten av att få tag på den första gemmen som vi behöver. Så låt oss se om vi kan göra det i nästa avsnitt. Men tills dess får ni ha det så bra, så ses vi då. Hej! As I came to see you, you backed away. You told me your love was astray. But if you could only listen to me, I'll show you the way we should be.
But as you only know, I